Jordens största folkbildningsprojekt går vidare. Och det går allt snabbare i utvecklingen. Det handlar om att människor på ett bättre sätt ska kunna förstå sin omvärld genom att bättre kunna förstå sig själva. Det här är ingen liten uppgift. Det är en enorm uppgift. Det är måndagen den 15 februari 2021. Och då, mina vänner, då är det dags för måndagsmys. Ja, det är en hel del som står på. Och vi har lite att prata om, som alltid. Dramatiken är ju inte att ta miste på. Det är inte alla veckohelger sådär som det är. Ja, riksrättsförfaranden mot den amerikanska presidenten för andra gången under hans presidentkarriär, i alla fall hittills. Och det får vi säga är lite sådär, det är ordentligt helt enkelt. Och det är i, så att säga, kölvattnet på de här ordentligheterna så kommer naturligtvis en hel uppsjö med konstiga saker fram. Och tänk, det är ju precis det här som det handlar om. Att visa vad det här egentligen är för någonting i grund och botten. Här hemma har ju vi haft naturligtvis den fina förmånen att få draghjälp av Schibsted-koncernens flaggskepp när det gäller, ja, vad ska vi säga, opinionsbildande kvällspress kanske vi kan säga. Och det har väl gått så där för Schibsted-koncernen, kan vi säga. Men det kommer vi tillbaka till i det här. Först som sist så ska vi tacka er för era insatser. Och ni märker ju själva vilken kraft ni representerar nu. Och ni är ju några stycken, skulle man kunna säga. Och tillsammans så är vi ännu fler. Och ja, det är otroligt att se, måste vi nog tillstå faktiskt. Otroligt bra. Det är så roligt. Faktiskt, det är fantastiskt. Det går inte att uttrycka på något annat vis. Ni är helt enkelt världsbäst. Sen så blir det som vanligt då, eftersom vi har den förmånen, om vi ska uttrycka det som så, och samtidigt då inte förmånen, att befinna oss rätt nära kärnan i hela det här spektaklet. Det som så att säga går ut på att avslöja det här allseende ögat då, övervakningen globalt. Och ja, som sagt, tack för att ni följer kanalen. Se till att vi får fler följare genom att vänner och bekanta prenumererar. Och att ni stöder på Swish och Patreon med gåvor och bidrag. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är otroligt bra. Och ja, det blir lite växtverk till och med för vårt vidkommande, och det är ju ett angenämt besvär, får vi ändå säga. Så har det inte exakt alltid varit, kan jag ju lägga till. Lite så syrligt till och med faktiskt. Så det är ett mycket kärt besvär att behöva skaffa mera serverkapacitet och sådär på bloggsidor och annat. Det är lite annat helt enkelt mot vad det har varit. Så har vi inte den typen av problem vi aldrig drabbats av tidigare. Det här glädjer naturligtvis inte alla människor. Naturligtvis inte. En del är ju journalister och inte så glada. Andra är vanliga internettroll. De är inte heller så glada i alla lägen, men det undrar vi dem så länge. Men de måste också ta, så att säga, sin självbetraktelse på ett något större allvar än vad de möjligen gjort tidigare då. Och ja, som sagt, det är väl så att det sticker lite grann av kognitiv dissonans på sina håll. När vi går då in på den här riksrättsprocessen, som kanske vi kan säga är då ganska central i det här folkbildningsprojektet, som är en global historia. Och därför ska man också hela tiden tänka på att det nu är ju, så att säga, paralleliteten i, eller ur de här olika perspektiven, den är ju rätt så stor, rätt vid, alltså det är rätt många perspektiv, och det rör sig, alltså, ja, det är Indien och det är Myanmar och det är och så vidare, och sen där bort i riksrättsprocessen i
USA då, mot den forne presidenten Donald Trump. Det här är alltså, de här sekvenserna går alltså parallellt. Och så måste det vara, därför att det man har att tas med i andra änden på det här då, det är ju den här globalistiskt orienterade då djupa staten som så att säga har dominerat det förra århundradet otroligt starkt. Och det måste det bli ett slut på nu. Och det som finns i andra änden på det är ju det som inte kan inträffa längre, det går inte. Men planen har väl ändå varit då någon form av global dold diktatur från början, men sen fick man väl göra avkall på de så att säga preferenserna, och då fick det bli ja, någon form av mer öppen diktatur, och nu är man ju framme till så att det är, ja, nu är det nästan löjeväckande då. Och ett av verktygen eller fordonen för att ta sig fram i det här då, eller till det här, det är ju det här covidiotin då, som är naturligtvis en mycket speciell tilldragelse ur en rad olika perspektiv, och det kommer vi naturligtvis tillbaka till också även idag som vanligt, fast vi inte tycker att det är så, så att säga, intellektuellt förtjänt av att behandla så mycket mer. Det är väl lite, ja, det är lite utmattat helt enkelt. Men den här riksrättsprocessen då, vad är det som är så roligt med den då så här initialt? Ja, det är uppenbart, kan vi säga så här då, att någonting är märkligt. Så är det i alla fall. Och när man från, så att säga, de här den organisationens sida som vill ha den här riksrättsprocessen då börjar ägna sig åt sånt här som, ja, alltså helt öppet i princip, eller helt flagrant i vart fall då, förfalska bevisning i riksrättsprocesser, det är ju inte kanske, så att säga, det är ju inte det beteendet som kanske, så att säga, är ägnat att ingjuta mest förtroende i omgivningen. Men så kan man väl i de här sammanhangen också säga så här, att det är ju alltså inte så att Donald Trump och de som arbetar tillsammans med honom har missat detaljerna, att det finns en viss fördel, så att säga, att infiltrera motståndarsidan. Och ja, ibland kan man ju då, man kan göra på kontrollen, den kan man utöva på olika sätt naturligtvis. Det kan ju både vara, ja, mutor och hot då. Och när det gäller då, om vi ska hoppa vi tillbaka till Sverige lite grann, så kan man väl säga så här, att det finns väl en rätt så påtaglig risk att Expressen, Aftonbladet och de här, de så att säga har fått lite andra anvisningar gällande inriktningen då. Och i en del förekommande fall kanske rätt så rejäla sådana till och med faktiskt. Och det är ju därför det ser lite yvigt ut då med å ena sidan och andra sidan i de här tidningarna. Det som någon amerikan sa i det här, eller en amerikansk försvarsadvokat noga räknat i riksrättsprocessen till Donald Trump. Han tyckte det är otroligt märkligt, när jag tittar på väderleksrapporterna på olika kanaler gällande samma plats, så är det regn här och det är solsken där. Det kan man ju tycka är, ja, men det är lite grann, så att säga, den pedagogiska poängen i det här, och förklara liksom att det är inte alltid vad ni ser helt enkelt. Och de här medierna har under hur lång tid som helst alltså enbart ägnat sig åt, ja, det är opinionsbildning med ett givet syfte och en given nyttotagare. Och sen må det ju vara så att de här journalisterna inte alltid begriper det på den nivån. Men då drar vi oss till minnes då, vi svenskar i alla fall kan ju dra oss till minnes det här med Bertil Torekull till exempel. Och Bertil hade ju satt nya fina upplagerekord med Svenska Dagbladet. Men en journalist som tyckte att familjen Wallenbergs, ja, göranden och låtanden kanske inte alltid var så där väldigt demokratiskt anpassade helt enkelt. Utan det var ju liksom rena, de bestämde ju allt. Och det var väl inte så där jätteallvarlig artikel, det där kan man ju tycka med dagens mått mätt då, men med den tidens mått så var det väldigt allvarligt i alla fall. Och det ledde ju naturligtvis till att Bertil Torekull blev inkallad på kontoret och fick då, ja, klart för sig att vi kunde ju liksom inte ha en chefredaktör som inte förstod att uppfostra journalisterna till att begripa vilken hand som föder dem, kort sagt. Och sen fick Bertil sluta. Och på den vägen är det. Och som Peter Wolodarski håller, som är någon
litet kylrum eller frysrum eller vad man kallar det, kylen eller frysen i alla fall, sådär. Och där hamnar de som är, så att säga, på känslomässigt obestånd hos den gode redaktören. Och det här är ju, han förstår den principen alltså. Och han förstår vem som äger Dagens Nyheter också. Han förstår mycket väl vem som, ja, om vi tar då Dagens Industri eller vad vi vill då. Och det är ju inte så mycket att be för, och då är vi vips inne i de här sammanhangen igen, i de här kretsarna kring den här globalistiska finansfamiljen. Som för övrigt nästan är så, om man skulle kunna tänka sig i det här läget ändå, att om man säger att det börjar ju närma sig, det kommer ju fram då liksom, det är någonting med telekommunikationen i Myanmar till exempel, och nu går det så på centralbanken också, vänta nu här, centralbanken, du vet ju i alla fall var den första var någonstans, det kan vi ingen ha missat. Mm-hmm. Det var nästan den enda bak vid Axel Oxenstierna ju, till och med. Ja, något decennium senare i alla fall, men inte så mycket. Och det luktar Stockholmsbyråkrati om det här centralbankscaset eller begreppet eller vad vi ska kalla det för. Ja, och så vidare så här. Men i alla fall, när en sån här lirare som Eric Swalwell ägnar sig åt att förfalska bevisning i den här riksrättsprocessen, och så hoppar vi på andra sidan jordklotet så här, då är det ju liksom någonting som är väldigt konstigt alltså. Och han har ju dessutom haft den goda smaken att frottera sig med, ja, en kvinna då från då med starka kopplingar till kinesiska kommunistiska partiet och de här kinesiska oligarkerna som Xi Jinping inte är så där våldsamt förtjust i. Och om vi tittar då kan man ju, kopplar vi tillbaka det igen då, men nu, det är, om man säger så här, den generella tongången just nu eller melodin i informationsförmedlingen från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna är ju den att Putin, han är för hatliga. Alltså det är en vedervärdig människa enligt svenska medier. Xi Jinping, han är en synnerligen fascistisk och kommunistisk diktator. Och Donald Trump behöver vi liksom inte utveckla vad man skriver om, det är ju som det är. Men om du nu kan man ju tänka sig, det speglar ju nästan, hur ser då, varför ser just svenska medier så unisont på den här frågan? De tycks ha liksom någon idé om att det där är inte så, men det vi kan konstatera i alla fall, det behöver man inte liksom vara sån här jätteakademiker för att kolla då upp då. Så man kan gå på Ericssons hemsida och ta de här länderna och så skriver man då landets namn och så skriver man Ericsson. Och, ja men titta, här är också, man kan ta Myanmar också så, där, så ser man det är samma liksom på något vis här. Det går igen hela tiden. Det tycks vara liksom någon form av minsta gemensamma nämnare i de här sammanhangen, och speciellt då man utgår från ett moderna krig, det består av 80% informationshantering, 15% ekonomi och 5% kinetisk militär verksamhet. Och det här, men det kan ju det här, så det är liksom inte mycket. Om man har det som utgångspunkt så kan man ju säga då så här att ja, det är ju märkligt att de håller på så här på det sättet också nu. Och sen har vi de här kommunistiska partierna, eller kommunistiska partiet i Kina. Och då vet vi att de håller sig med oligarker där, alltså som monopol. Det var en konstig kinesisk, kommunistisk, fascistisk diktatur. Det var en mycket märklig historia det där. Och Jack Ma, han har ju det där största kinesiska företaget där han, ja, som han startade ihop med Joseph Tsai då, som kom direkt från Investor när han startade det här bolaget då. Och inte nog med det, utan Börje Ekholm sitter ju där som direktör i Alibaba också. Men allvar, är det någon som på allvar tror att amerikanska underrättelsetjänster, någon underrättelsetjänst på hela jorden, har missat det där? Det finns som open source, det är bara att titta. Det går inte ens att gömma längre. Det finns ju inte. Och det här har ingen missat. Sen kan ju då liksom svenska medier hålla på och blabla om ditten och datten, men det hjälper just inte så mycket. Och när en sån som Eric Swalwell gör en sån här grej som att förfalska den här bevisningen, någonting som man rimligtvis måste inse kommer att upptäckas, då är det ju något annat som har hänt i det här. Och om han dessutom sedan har, liksom, eller alldeles innan har blivit belagd med då att frottera sig med den här kinesiska kvinnan då,
med rätt tvivelaktiga kopplingar, åtminstone ur perspektivet av vad Erik Solwell för fram att han står för någonting. Ja, då är det ju väldigt konstigt det här. Då kan man säga så här, då känns det som att han också ändå inte kunde välja så väldigt, väldigt mycket annat. Men det är ju liksom inte det som är poängen med allt det här. Meningen är alltså inte med det här jordens genom tidernas största folkbildningsprojektet att snabbt klara av det här, diska av så det räcker så här. Och sen så ska vi helt enkelt bara återgå till normala igen. Så är det inte. Det är liksom inte det här handlar om. Det här handlar om upplysning. Det handlar om att människorna omkring oss i samhället ska förstå sin egen tillvaro på jorden bättre. Utifrån sig själva och sin förståelse för sig själva. Det är det här handlar om. Och det här är naturligtvis, kan man ju tycka, men det kommer ju aldrig att gå här. Alltså, det kan man ju tycka. Det är ingen oäven uppgift, alltså den gräver sin man, det kan man ju lugnt konstatera. Det är inte exakt bara lite, nej, det är helt säkert. Och visst, i Norrland har vi ett Indien, det var en stund sedan, alltså, så de har ju hållit på ett tag, det får man ju också hålla med. Men man kan också säga så här då, att jo, men om vi hade då, att säga, en lite större tillgång till det moderna krigets största faktor, de 80% då. Och det är ju där någonstans, man får säga, där ligger ju tyngdpunkten i det här. Den krigföring som förs nu till exempel från Donald Trumps sida eller Xi Jinpings sida eller Vladimir Putins sida. Och det är inte så att den djupa staten inte fattar att det är det de gör. Det är klart att de vet ju, de skiter väl i det där med bankerna liksom egentligen. Så här, det är ju, det kan man ju ha som mista. Har man kontroll på informationsflödet med telekominfrastruktur och de här grejerna, ja, då tar man raskt tillbaka den där om det är så. Alltså det är inte svårare än så. Men nu är det ju liksom, ja. Men om vi i alla fall då kanske hade då vi säger, vi fick låna Sveriges Radio i 14 dagar eller så, hela dygnet runt sådär, då skulle ju det här, det skulle ju liksom ställa till den en hel del, skulle man kunna säga. Och om det här skedde globalt, då skulle det kanske vara liksom till och med lite svårt att reparera den lilla buckla som skulle bli i finissan där. Till och med det, va? Så det är inte samma sak som att det behövs då en 350-400 år för att räta upp det här, så är det inte. Det kan ju gå på otroligt mycket kortare tid än så, om man säger som så. Det kan gå på kort tid helt enkelt. Om man så att säga bara har tillräckliga kontroller i informationsflödeskanaler. Då kan det också finnas en poäng i att, så att säga, spela det här sekventiellt, parallellt då. Så att människor förstår liksom att det måste vara lite dynamik i det här. Även när det gäller att, så att säga, söka, så att säga, information och så, måste det också vara. Men sen är det också en annan viktig sak som är kanske den mest centrala grejen i det här. Och det är det jag brukar hålla ganska högt. Det är de gruppdynamiska utvecklingsfaserna i det här. Då. Och det är ju det som jag har en känsla av, att vi har den fördelen att vi är ett litet land i så mått. Då. Alltså, och vi har, så att säga, en ganska så homogen gemensam upplevelse av vad vi har varit utsatta för någonting under våra liv, och så vitt vi kan tolka det bakåt i historien också. Och det är ju så att säga en ganska bra enande faktor. Sen kan man ju någon mån säga så här, det, ja, och sen har ju resten av världen blivit drabbad av det också. Men det är ju liksom inte riktigt våran fråga då egentligen, utan vi får ju se till att hantera oss själva för att hjälpa andra i det här. Det är ju liksom det som är poängen då. Och då går det inte att hålla, så att säga, vara lika lättsinnig på de intellektuella uppgifterna. Och när då Anders Lindberg kommer in i bilden då, vi tar väl honom en sväng också. Och han, ja, jag vet inte. Men om vi ska vill att Putin ska lyssna mer på oss i framtiden, kanske Sverige bör fundera över vilka affärer vi gör med honom. Och som sagt, Anders menar säkert inte att han tycker att Ericsson ska lämna Ryssland. Det är ju det då, så att säga. Det är ju det här som är lite av problemet, att Sverige är ju lite mindre än Kina, lite grann sådär. Men Ericsson har, bara bolaget Ericsson alltså, har mer investerat i Kina än vad hela Kina har i Sverige. Men vilken konstig relation. Det lustiga med den relationen, det är att den går ju igen
i många andra länder. Och det är ju speciellt. Det är ju liksom inte så att de sträcker sig in hit. Så är det ju inte. Det är någonting annat som har sträckt sig ut dit. Och det där som har sträckt sig ut dit, det beskriver ju Kina förtjänstfullt på det sättet som att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, alltså den senaste tidens svårigheter gäller det då. Och det här är ju liksom ingenting som det blir lite dumt om man hela tiden ska sitta och dumförklara alla andra länder på jorden och säga att vi är smartast, samtidigt som man tycker att vi kommer ju aldrig få dem att fatta någonting. Vi får bestämma oss alltså. Det är bara så. Omvärlden är inte dum i huvudet. Och vi kan utvecklas som befolkning. Punkt. Där har vi det. Det är själva poängen. Och ja, vad gör då Vladimir Putin egentligen i Nyköping? Ja, det handlar om Studsvik, det handlar om Rosatom. Och Rosatom, det är ju någonting som är ganska enkelt att knyta ihop då med de här kinesiska energibolagen som Hunter Biden har fått betalt eller fått pengar ifrån. Och det i sin tur går lätt att koppla till House of Sweden. Och ja, Delawarean Candidate och så vidare. Det här är ju vad det är helt enkelt. Det är inte till Rom alla vägar leder, kort sagt. Det är många som tycker att ja, England är en mycket central grej, och det är det ju faktiskt också på många sätt. Rent historiskt kan man ju säga att det har ju varit då liksom den, så att säga, galjons- eller portalfiguren, ska vi kanske kalla det för de ostindiska kompanierna till stora delar, även om det för aldrig var Holland också tidigare, men en del hade ju den, så att säga, tveksamma smaken, ska vi kalla det för, att hålla sig lite mera i bakom och låta andra var front då. Och det gick ju så långt som man till och med fick en bok uppkallad efter sig, alltså bulvanverksamhet som konstform alltså då. Och det här är ju jättespeciellt. Det har börjat sån här tit för tat då, pingpongspel mellan Kina och England då. Och man ger sig på de här medierna då i olika sammanhang. Men nu är det ju så att brittiska medier har ju en rätt så mycket av ryggraden i någonting som heter BBC då. Och det här BBC, det är någonting som inte är så där alldeles obetydligt styrt när det gäller sändningar och så av någonting som heter Redby. Och Redby är ett dotterbolag till Ericsson. Så då. Och det är ju inte så att Xi Jinping har missat Jack Ma och Josef Tsai och Börje Ekholm och så vidare, Panda Electronics, och att Jacob Wallenberg sitter i Shanghais borgmästares råd och så vidare. Det är ingenting som han har missat. Det är helt säkert. Ja, det är ju mycket med de här röstningsförfarandena då i USA som är i bakändan på de här riksrättshistorierna, och det här har ju då varit någonting som har varit medvetet hos Trump-administrationen hela tiden, som jag sagt då, att det är ju inte så man kliver i ett sånt där verksamhet med ett sånt företag som har försökt rensa ur någonting som har suttit och grävt fast sig i typ 100 år, och sen har man ingen plan liksom. Det duger alltså inte. Det är helt bortkastad tid alltså. Och det har man naturligtvis inte heller gjort, utan man har naturligtvis vidtagit mått och steg, man har planerat i omfall, alltså omfall i andra perspektiv då, kan vi kalla det för då, om i fall. Sådär. Och i sekvenser då, så har man hela tiden, man kan inte stå låst vid ett och så gör de någonting annat eller en annan part någonting. Och sen är allting, står man där utan planeringen, så kan man inte göra. Utan det måste finnas omfallsplanering helt enkelt. Och det här är ju någonting som är rätt så typiskt. Och Linwood kan man ju säga är ett ganska så bra sådant exempel. För att det här folkbildningen ska kunna, så att säga, få största möjliga effekt, så måste ju, så att säga, de här företagen eller bolagen som är inblandade i de här röstfusken
De måste exponeras med sina kopplingar och till vilka strukturer de sitter kopplat. Att Dominion sitter kopplat till Venezuela till exempel, det vet ju de flesta vid det här laget. Det är kopplat till Kanada också, det vet ju de flesta också. Sverige, eller Nynäs Petroleum då till exempel, finns kopplat till Venezuela. Ericsson och så vidare är kopplat till Venezuela och så vidare och så vidare. Så här. Men de här, så att säga, om vi ska kalla det för kartbilderna eller beskrivningarna av hur de här förgreningarna eller den här historien är integrerad. Och det är ju någonting som tar lite tid och det måste man ju då göra då på något pedagogiskt bra sätt då. Och det är kanske inte alltid så lätt att komma på, men man kan ju säga så här att, att Linwood är då, ja, om vi ska i alla fall säga så här, han är en av världens främsta förtalsadvokater. Och ja, han vet ungefär när någon snackar skit om någon annan då helt enkelt, och när det finns saklig grund och inte för rättsliga påföljder. Och det är ju inte snubben man stämmer för förtal i onödan alltså. Det kan man ju vara helt säker på. Men det har ju i alla fall de här Dominion gjort då. Ett ovanligt märkligt val helt enkelt. Och där kan man väl säga så här att det visste man nog från Donald Trumps sida, och det var själva så att säga syftet med den här övningen. Det är ingen risk att den här går bort sig i de sammanhangen. Det är alldeles säkert. Och sen kommer han naturligtvis fylla sin roll i andra sammanhang också. Och när han dessutom då blir, ja så att säga, han själv säger han då, han kände sig väldigt ärad då när Sidney Powell ringde upp och frågade honom då om han kunde vara då huvudförsvarare i hennes försvar mot Dominion då, som anklagar henne för förtal då. Och det här är ju alltså, det är så pedagogiska övningar för att den bredare massan och en tillräckligt bred massa ska förstå vad det är som har förevarit och vad det är som sker i nuet. Det är så alltså. Och det kommer inte att fungera att bete sig som förut, som vi har gjort tidigare. Det är alldeles säkert. Och man är inte dummare, varken från Donald Trumps sida eller Vladimir Putins sida eller Xi Jinpings sida och en rad andra naturligtvis då. Att man tror att då kan alla gå tillbaka till som det var, för det kommer inte att bli. Det går inte, då hamnar vi på samma plats igen. Och det är alltså inte aktuellt. Nu kan man säga att nu är människans tid kommen, och då innebär det också att människan som individ kommer tvingas till att ta ett större samhällsansvar och samhällsengagemang. Det kommer inte bara gå och lalla runt i gummistövlarna och tänka på sig själv helt enkelt. Det blir inte så bra då faktiskt. Vi kommer fram till att den här kära chefredaktören på Dagens Nyheter, han har ju då så att säga en rätt så fast bild om hur världen ser ut och hans uppfattning om, ja, Donald Trump eller Vladimir Putin eller Xi Jinping då, det kan man ju säga så här, han är ju arketypen helt enkelt för det här då. Och det är väl som det är, och det är väl, har ju gått så långt så till och med då man skriver att, ja, i Expressen då i alla fall, att den här medicinreporten och chefredaktören är inte riktigt kontanta. Och därför slutar medicinreporten, och hon ville väl inte sitta i den här frysen då, eller vad de kallar den för. Och det är naturligtvis ett tecken och en signal som säger att någonstans i det här så håller det på att krakulera inuti. Ordentligt alltså. Det här är ju ingenting man släpper ut annars då. Och det är ju någonting som man inte nödvändigtvis gör frivilligt. Det är, ja, inget styrketecken. Ja, och när det gäller då den här riksrättsprocessen, för den kan man väl ha lite som bas för så att säga vad som sker, eftersom USA då, eller Amerikas förenta stater i alla fall då, som
har ju varit den verkställande handen egentligen för den djupa staten under förra århundradet. Och som sagt, det är ju inte så att det är amerikanska företag som har dragit de här absoluta fördelarna överallt och nu finns över hela jordklotet på det sätt de gör. Det är inte så. Och ja, det är ju som det är, helt enkelt. Och när man gjorde den här historien då med riksrätten då, så kunde man ju tänka sig då att det fanns ju lite olika options då på hur skulle man hantera det där. Och man ville ju kalla vittnen, men samtidigt kan man ju tänka sig så här då, att om nu Nancy Pelosi kände till det här innan, men inte så att säga som talman för kongressen då, agerade i saken för att se till att det här liksom inte blev som det blev. Då ser det ju oerhört märkligt ut för hennes vidkommande. Och det kan man ju vara säker på. Att det, om så hade blivit fallet att man hade kallat vittnen, så hade ju hon blivit kallad naturligtvis. Och den risken kände man nog inte var sådär riktigt passande från alla håll. Men så kan det också vara så att det kanske inte var läge för det ännu. För som vi alla vet som har hållit på med det här i evigheter, så är det ju inte så att man plötsligt en dag så slås man av det här att var det inte mer? Var det inte större? Så är det ju inte. Och ingen som tänker efter tror ju på allvar då att nej, jag vet allting om det här. Det finns ingenting nytt jag inte känner till om någonting på hela jordklotet som de här lirarna håller på med i över 100 år eller 200 år som kineserna säger. Men så är det ju inte heller. Det är ju liksom ett grovt felslut att tro det. Helt säkert. Och det är i alla fall. Konsekvenserna är ju i det här då att, men de, hur ska, när ska det där komma upp? Det kan man ju fråga sig. När då så att säga de här mer direkta grejerna kommer upp. Men det man gjorde nu i den här riksrättsprocessen, i och med att han blev frikänd då, det är ju det att, och det varnade man naturligtvis för innan då, för att liksom kratta manegen då opinionsbildningsmässigt, för att det här kommer ju då utgöra ett presidentsfall då, och det i sin tur kommer innebära att tidigare presidenter och tjänstemän helt plötsligt hamnar i ett annat ljus, kan man ju säga. Och är det så att det förekommer då oegentligheter som i den här SEAL Team 6 och så vidare, Benghazi och så vidare och så vidare och så vidare, då är det naturligtvis, då blev det ju här lite olyckligt helt enkelt. Så. Och sen kan man ju säga då att nu har ju då de här demokraterna då kommit på den briljanta idén att ja, men då kan man ju faktiskt åtala honom, ja, så att säga, i brottmål då. I något sammanhang då, har de tänkt då. Och det är ju naturligtvis, det vore ju våta drömmen naturligtvis, för då kan man ju däremot köra upp allt det här som har förevarit. Så det kommer liksom tillbaka till det här hela tiden. Det gäller ju liksom att använda det här systemet så gott det går. Det är ju naturligtvis tyvärr då för vårt vidkommande. Det är liksom ingenting som är möjligt i Sverige. Det är ju fel rakt igenom. De har ju något mer sund konstitution eller konstitutionell grund i Amerikas förenta stater än vad vi har här i Sverige. Och det är ju lite trist, men å andra sidan kan man väl tänka sig så här att det här handlar om det svenska rättssystemet, och det vet man ju från andra länders håll alltså. Och det i sin tur är ju någonting som man måste faktiskt vaka lite på, därför att det går alltså inte att ha ett litet land som håller på med den här typen av teknologisk export, som har en lagstiftning på hemmaplan som inte, så att säga, innebär några påföljder om man mutar andra länders regeringar och vad det är, alltså hur mycket som helst. Alltså Gulnara Karimova-exemplet här med Nyberg och så vidare, Telia. Och vad de här har pysslat med under gångna tider, alltså det är ju allt ifrån Lukashenko och Vitryssland till, ja, överallt alltså. Och det är ju som det är. Och sen när det här går överstyr då och de tappar greppet, ja, då blir det där ondsinta diktatorer, och då måste vi ha, så att säga, freds- och demokratiutveckling på den platsen. Och som vi har sagt från
tidigt i alla fall och nästan från början när det här dök upp då 2014 att det här kommer utgå ifrån Ukraina till väldigt stor del när det gäller svenskt vidkommande, för det, liksom, det blir någon form av nav där man har så att säga bedrivit verksamhet i det här, och det kommer man nog med tiden också kunna konstatera sitter ihop med Sovjetunionen och Sovjetunionens fall och alla de här grejerna och ja, Nikita Khrushchev och sådana här grejer. Det kommer man nog kunna konstatera rätt så ordentligt. Även om i och för sig då Vitryssland har varit ett så att säga telekommunikationsmässigt nav till stora delar också. Men, det är som sagt, det är lite en bit kvar dit. Men det blir ju vad det blir med de här olika utvecklingsmöjligheterna. Det kan ju variera. Och om de då har styrt det så, eller om andra sidan fattar beslutet att det där är nog inget bra, för vi ska inte ha Nancy där inne liksom nu när hon är så här stressad och gaggig liksom. Det där kommer in. Hon är ju liksom ingen stor match för typ den här advokaten som hade regn i ena handen och sol i andra handen. Det är ju inte liksom de två, det är liksom inget värdigt motstånd så. Och det fattar alla, det här kommer ta en ände med förskräckelse. Det är nog ingen bra situation helt enkelt. Och det är snudd på massa den opinionsbildningsmässiga effekten av ett sån korsförhör. Det skulle väl bli lite grann, man skulle ju faktiskt vara snäll mot sina gamla tanter. Det är väl ungefär det skulle mynna ut i då, för det skulle inte bli någon bra finansiell del. Och svenska myndigheter och speciellt då rättssystemet är alltså jättekäckt. Och det här hjälper SVT till att förklara för befolkningen och myndigheternas miss. Död man dömdes i tingsrätten. Det är väl ungefär nivån på det då. Och det är klart att det är ju svårt att ha förtroende för ett rättssystem som håller på det viset. Det här AstraZeneca-vaccinet stoppas och det är vaccineringen stoppas ska jag säga. Och enorma mängder människor har fått biverkningar, skriver då Sveriges Radio. Och det kan man väl inte säga så här. Ja, det är regn eller sol och regn här också nu. Och då kan man ju undra liksom, men hur är det då egentligen? Nu säger de ju olika här, och Tegnell och Folkhälsomyndigheten, de står och säger att det snöar dessutom. Och det blir ju liksom lite svårt för folk eller människor att förhålla sig till det här. Och som sagt, vi kan ju konstatera det att det här kan inte vara så särskilt frivilligt. Från alla håll, det är ganska noga med att man koordinerar den här typen av opinionsbildning. Så att det inte liksom ser helt kalanka ut. Och nu är det spretigt värre helt enkelt. Och det är inget styrketecken. Även om så att säga, det finns sådana här bastioner där ja, man vet ungefär var de onda människorna sitter. Och där kan man säga att det är de värsta lökarna då som håller sig med den här fina fastan. Det finns en sån här barnbok då, som heter Blåsa på månen. Den är bra. På det sättet, inte minst på det sättet att den beskriver då personlighetstyper då till exempel i form av, men det har då förvandlas, ja det är vilda djur då och sådär, och då finns en domare i det här då som heter domare Strängberg, och han är inte sådär jätte pigg på att så att säga revidera sina åsikter eller sina känslogrundande värderingar, och det där är en sån bok som man med ganska stor fördel kan läsa som vuxen också. För den har en del riktigt bra poänger. Och det grävs lite tunnlar och det är lite imperiet och det är kolonialvälde. Så det är mycket bra. Och speciellt ni som har små barn kan ju ha den som högläsningsmodell. Och den är skriven av någon som heter Erik Linklater. Det är en pseudonym då, och Linklater, det är väl kopplingen senare som man lätt kanske kan tolka det då. Och ja, på den vägen är det. Det är en ganska bra barnbok för om man vill ha barnen lite nyfikna och fundera över vad det egentligen som sägs, vad innebär det här för någonting och varför. Ett litet boktips så där blev jag ombedd om att ta upp, och då har jag gjort det. Det är så med den här impeachment-historien, riksrättsförfarandet då, att det har ju
gått dithän då att han blev ju alltså utsatt för den här riksrätten och friad. Och grunderna var ju vad de var. Och som då Lindsey Graham säger igår, nu är det ju helt omöjligt att se hur Kamala Harris inte ska bli ställd inför riksrätt om republikanerna tar makten i kongressen. Det kan man ju säga är svårt. Det är riktigt knöligt. Och det är väl inte kanske glasklart att, men nu var det nog så att man stod mellan att välja av två onda ting och då valde man det minst onda. Det andra hade varit så att säga en kortare väg till galgen. Och så åtminstone kan man tolka det. Det är, sen som sagt, beror det ju lite på det här då. Och det är ganska tråkigt att se då att svenska medier har varit så dåliga som de har varit. Det är ju inget roligt att konstatera, men det är ju det. Och jag vet inte det där med Hillary Clintons twittrande då, och men det är klart att det är ju inte, nu vet man ju det, att det här är inte, han är inte död. Och han kommer inte med någon stor lätthet att kunna hålla sig från att utöva ämbete igen. Det är helt säkert. Och vederbörande Donald J. Trump har dessutom enligt uppgift då gått lite under jorden, ner i berget, eller vad det kan tänkas vara för någonting, om man ska göra en metaforisk beskrivning. Och möjligen så ska han väl skaffa stöd från annat håll för att göra en filmisk liknelse, kan man väl kanske tänka då. Och stopp för stil är ju parollen på det här, och det är många som tycker att jag inte ska hålla på och svänga med de här religiösa anknytningar och så vidare, men det finns ju fan, det är inte så dumt alltså, så det är alltså inte religion så, utan man säger så här, att den här boken där röda nu, i den meningen så här, man förstår och faktiskt läser vad det står där. Så om man nu är lite på det här med, vad ska man säga, med språket och språkets betydelse för tankar, ordens betydelse för tankar, i det här när man ska säga bryta ner sig själv i delar då, eller känslomässiga delar, varför tänker jag så här, och vad är det här, vad är det här för känsla, vad består den av, för att så plocka i det här då kan man ju faktiskt säga så här, då är Bibeln rätt så rolig på det, eller rolig, den är underfundigt skriven då, så att säga. Det går ju så att säga att tolka in rätt mycket annat än vad som är den normala gängse uppfattningen då, med Gud i allt och så vidare, och ordet var Gud och så vidare, så här. Men man måste ju hålla klart för sig så här, att Bibeln hade knappast dykt upp utan människor, det tror inte jag liksom. Och eller ingen annan sån där helig skrift heller, och helig betyder ju just då att den får inte ifrågasättas, då får man tänka ur det perspektivet också. Det kan man ju, och så kan man hålla på så där och vrida och vända på det här och plocka ut och in så här, och det är faktiskt så. Men stopp the steal, alltså det är, man kan säga så här också, bland det sjunde av de här 10 gudsbuden då är du ska icke stjäla då, och men så är det ju. Det är ju så, det finns sjuarmade ljusstakar, och egentligen är det ju så här att det är ju i princip alla dödssynderna bottnar ju någonstans i det här sjunde budet. Så är det också. Och det där kan man fundera lite på, det är lite trevligt, och är man där stycken kan man faktiskt diskutera det också. Och det är mycket självbildsrevision som står för dörren när det här går som det gör nu, och det här folkbildningsprojektet går vidare på global skala, och vi måste göra vår del i det här, som vi alla vet, och det gör vi faktiskt med rätt så stor glädje numera. Och i Kalifornien så är det då dags för omval. Det är
Så att man har samlat in då 1,5 miljon underskrifter för att kräva det här. Och det är en lag som de har där, en möjlighet som de har. Och då har de utnyttjat det. Och det är ju så att de här delstaterna i USA jobbar alltså parallellt nu hela tiden. Och det är enormt mycket människor engagerade i det här. För att få sina medmänniskor att förstå vad det här innebär och vad det är som har skett för någonting. Och hur man måste göra för att undvika det här en gång till. Och det är klart att då kan man ju tycka att skicka på mig en sån här intervju med en sån som det där var. Det var väl kanske lite som det var helt enkelt. Men som sagt, det behöver inte bara betyda en sak där. Det kan faktiskt ha lite flera bottnar än så. Och det får man väl också tänka då. Det är ju rätt många ytterligare nu som har kommit på att det där är ju fan inte klokt hur de håller på. Det blev ju liksom övertydligt. Så det är liksom ingen som missade. Det var han gjorde liksom ingen succé sådär alltså. På det viset. Och det kunde ju nästan alla konstatera. Och ja, det är ju som sagt, vi måste göra vår del i det här folkbildningsprojektet globalt. Och det gör vi tillsammans. Och där är ni så att säga... Ja, själva kärnan i det här på det viset alltså. Och det är ju bara att titta i kommentatorsfältet på till exempel det här YouTube-klippet som vi la upp då. Jag menar, jag kan garantera att alltså den kraften eller det känsla och engagemanget som den kraften eller kraften innebär alltså, eller bygger på det här känsla och engagemanget alltså det där stoppar man inte ner i någon låda liksom. Det finns inte på en karta ens alltså. Jag menar, tänk hur många engagerade människor behövs i en kommun liksom, för att få saker att hända hit och dit. Ja, men det där räcker ju bra många. Det räcker till flera kommuner. Det är så liksom. Det där är ingenting som den djupa staten gillar. Punkt. Det där är helt värdelöst för deras vidkommande. Och de skulle helst se att det här inte var gjort. Men vi kan också vara helt säkra på att de har faktiskt inte haft någon val i den meningen. De har inte ställt sig inför liksom, att ni får göra lite som ni vill. Och det här kommer ju fram naturligtvis i olika sammanhang. Och som sagt, alla parter vet om i de här sammanhangen att korruption är ju så att säga... Ska man bli av med korruption eller att korrumpera korruptionen för att kunna tvätta bort den. Man måste luras till det alltså. Det går inte bara slå på dem så här och får inte bort alla bitarna. Då kommer de fortfarande finnas kvar korrumperade bitar och då kommer de fortsätta att göra det de gör. Och sen kommer det spridas ut. Alltså cancer måste tas bort på det sättet. Och det är ju lite typiskt kan man väl säga så här att i amerikanska statsförvaltningen så är det ganska utbrett också. Under inga omständigheter lika mycket som här, men ändå det räcker till. Och Donald Trump har väl varit omgiven av en och annan sån här figur genom resans gång. Och möjligen har han varit medveten om det är en tillräcklig omfattning, möjligen har han varit det inte då. Men med stor sannolikhet så har han ju så att säga gjort en rimlig bedömning av vad det här är för någonting. Och det kan man väl tänka sig sådär. Men själv har han ju uttryckt några gånger, man blir förvånad över hur många egentligen som är förrädare på det viset. Och precis som, så att säga, principen i det här, det är ju liksom det här med stölden alltså. Stop the steal liksom. Det är ju det vad det är. Korruptionen är också stöld om än i dold form. Det vill säga att verka utan att synas då. Och det är ju vad det är. Och det var väl inte så helt lyckat. Det här när man inte ens protesterade mot när man fick påtala att man kan inte ändra datumen på Twitter liksom, eller på olika tweets på det här viset. Det går inte Erik Solwell. Och man protesterade inte ens. Så det säger någonting också ungefär vad frivilligt eller inte. Ja, det var som det var helt enkelt. Och vi kommer ju tillbaka till de här människohandelshistorierna, trafficking-historierna igen då. Och det är ju en sån som hållhaksbusiness som vanligt. Och en liten komisk detalj i det här, eller vad man ska säga, det är den här båten då, Lady Ghislaine då, som Robert Maxwell hade. Det är ju liksom,
lite speciellt om man tittar på det där. Det är inte så att Rupert Murdoch inte håller på med avlyssning och spionverksamhet, det är det inte. Alldeles säkert. Och ja, jag tror att den är nog magnetisk, den här båten, alltså, på det viset. Alltså. Den har en otrolig attraktionskraft på opinionsbildningsinstrument. Typ. Man skulle kunna säga så här att den där båten har med ganska stor sannolikhet inte obetydliga kopplingar till Redby idag. Det kommer man kunna hitta, så att säga, där de delar gemensam nämnare då. Faktiskt. Och här i Sverige så konstaterar vi då att Melania Trump är avundsjuk på Jill Biden och tycker det är orättvist då. Mm. Expressen, strategisk partner med CNN. CNN kan man ju säga inte gör något starkt intryck just nu. Faktiskt. Och ja, vad kan det bero på då, tror jag. Kan det möjligen vara så att man är tillsagd att så här kan vi inte hålla på? Ja, det kan det vara faktiskt. Ja, just det. Och det är naturligtvis så att Melania Trump, hon är naturligtvis oerhört avundsjuk på Jill Biden. Och man skulle nästan kunna tro att strategerna på Expressen, opinionsbildningsstrategerna, kan räkna ut att det inte är så, och kommer räkna ut också att de flesta tycker att Melania Trump har varit rätt trevlig faktiskt. Och hugga på henne, det verkar liksom rätt så dumt. Men för att sätta det här lite perspektiv, så ja, vad kan man säga nu då? Nytt rekord på bostadsmarknaden i Stockholm. Ja. Men det är skuldmättat, det kan jag garantera. Och så vidare och så vidare. Och det är möjligt att man behöver vara så här tydlig helt enkelt. För det som hände med det här, ska jag säga. Jag delade den här då. Och då kan vi säga så här. Vad blev effekten av det egentligen? En massa mess då, såklart. Och det kan jag säga, det får rätt mycket av. Och men vad var det i de där mässen då? Den här delningen är en riktig vattendelare. Ja. Det var så här liksom, bara, fan, alltså den bet. Ja. Och det var ju mitt i också då, det är sån här... Ja, en uppköpt koncern där som, ja, lite mer folkbildning på lokalplanet då, kan man säga. Det som hände i det här, det hörde av sig kanske 30 personer eller sådär. Alla hade en enda gemensam frågeställning. Och det här står alltså så här, nytt rekord på bostadsmarknaden i Stockholm. Det är som, det står ju vad det står, liksom så här. Men reaktionen på det här var så här. Ja, nu förstår jag. Nu smäller det snart, va? Hör du, vad händer när det här smäller och så vidare? Vad ska jag göra och så vidare? Nu ger inte jag råd till enskilda på det sättet i sådana sammanhang. Envar måste fatta beslut över sin egen situation och så vidare. Som god sektledare så förstår jag det nu när jag blir utskälld av Martin Agård och sådär. Att de måste faktiskt få vara individer också, så att förklara noga för mig. Ja, nej, spydigheter och sidor då. De här människorna såg direkt att det här är någonting fel. Nu står Olle på insidan av grinden. Det alltså, normalt sett, som man säger, säg tillbaka den här ett år då. Ja, då hade liksom, det hade blivit, folk hade tyckt, fan, bara köpa. Köp mer. Upp med priserna. Den här blev för mycket nu. Det kom så här. Så det har hänt någonting också i det här. Även i Sverige alltså. Och roligt att se att folk reagerar och förstår att
Ja, nu händer någonting. Och det gör det naturligtvis solklart så. Det är den här gamla Nissan-chefen där som hade smitit från Japan. Och han vill inte åka tillbaka till Japan, för det där är en ganska bra grej. Och den sitter ihop med en massa andra saker också när det gäller Japan. Och Japans historia är vad den är i samband med det här. Ja, ska vi säga framförallt kanske 30-talet då, eller för all del 20-talet också då. Så med, ja, med kejsarhistorierna där. Och, men i alla fall så den svarta drakens så att säga, lite mer avancerade framväxt då efter Inokai då. Och det kan man väl säga så här, den är ju ganska så, IG Farben i Japan har ju varit ganska, var ju ganska starkt etablerat då, om man säger så där. Och den här, ja, Takahashi då, finansminister som var med ända bak då till rysk-japanska kriget, och han som hjälpte med finansieringen, det är naturligtvis så att det sitter ju stenhårt i det här. Och de här klusterna, de är ju liksom rätt så djupa och sitter ju rätt väl nedgrävda då, alltså i kloakerna då, eller out of cloaking. Då, och det där måste man ju riva upp då, och då är det väl så att den här liran, och han vill ju inte åka, han kommer bli torterad för att få, han har någon information alltså, tycker han själv, som man bedömer att japanska myndigheter tänker tortera ur honom då. Det kan man ju gissa på att det kommer de nog inte att göra, men de har en del frågor som de vill ha svar på, som kommer göra eller så att säga, utgöra en rättslig handling i vidare processer för att tvätta ur det här. Det, så kan man väl säga. Och Japan är ju en, ja, vad ska vi säga, det japanska undret och det här och så vidare. Det japanska ekonomiska undret är ju liksom i stort sett att stoppa in alla företagens aktier i centralbanken då, så där. Och det är jättebra då. Konstruktionen bakom det här, det är den högst trovärdiga Paul Krugman, eller Krugman då, som ja, har ett så extra ärevördigt Nobelpris då, som honom måste alla tro på. Har vi sett det förut, eller? Ja, och ja, det är väl inte, ja, Milton Friedman och Sydamerika och militärkupper och bla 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 bla. Nu gör ni den här politiken, det blir jättebra, och så ger ni grejerna till de här företagen och så vidare och så vidare. Så vidare. Det är också Nobelpris, det är samma grej alltså, i princip. Och de här intressena i Japan vill ju naturligtvis städa där också. Det finns ju sådana. Och då duger det inte att sälja Hitachi, eller så att säga ABB till Hitachi. För de flesta kommer ihåg när Kina hade köpt Geely. För att, de var så rika i Kina och så vidare. Och ja, hur blev det då med det här? Ja, med Daimler var det ju så här i alla fall då, att man gjorde ett samarbete om dieslar och sådär med Scania då. Och då undrar jag, ska inte ägarna få säga att nej, de behöver inte veta om det här. Det här har inget med dem att göra. Liksom. Då börjar folk undra, men vad fan? Aha, det var ju konstigt. Liksom. Det verkar ju som att ni bestämmer allting fortfarande då. Liksom. Sen var det ingen mer med det. Och ja, nu var det ju tokigt det här med Geely då helt plötsligt. Så det, nu gick det bara försvann det upp i luften. Så. Och det kan man väl tycka är ganska så signifikativt, skulle jag vilja påstå. Det är ungefär så det ser ut. Det är på pappret och det är ingenting annat, och det har aldrig varit något annat. Sen har vi Libanons centralbank. Den här är intressant. Den, ja, det är ju en centralbank som alla andra centralbanker. Det är förtroendeskapar business, och det är märkligt nog någonting som är korrumperande. Det är ju, handlar ju inte om att beskriva verkligheten. Det handlar om att skapa en illusion av någonting. Annars hade man ju bara behövt beskriva verkligheten. Det är ju liksom inte mer än så. Men det finns alltså en distinktion däremellan. De här konvergerar inte till verkligheten, utan de går ifrån varandra istället. Och ja, det är väl revidera den libanesiska centralbanken. Nu ska jag tänka efter här. Han är där Saad Hariri. Vad är han mest känd för? Förutom att träffa kronprinsessan Victoria. Just när han har kommit ut från att ha varit frihetsberövad hos Mohammed bin Salman till exempel. Det är jag inte mest känd för. Men han är ju här hemma, jag är lite känd för det. Och det var så rolig fest där. Och var på diskotek och grejer. Så.
Okej. Okay. Ah, ja. Men hans familj då? Vad gör de för någonting då? De blev av med pengarna av Mohammed bin Salman, var det inte så? Han gjorde någonting med dem. Ja, så. Tror jag det var. Ja, men varför försörjde de sig på den här? Var har de fått så mycket pengar ifrån? Ja. Men den här centralbanken saknades en massa miljarder i också dessutom. Lustigt. Ja. Men det är också lite svårare för Security Exchange Committee att ge sig på ett lands centralbank. Det är inte riktigt samma sak som att ta en enskild bank alltså. Och säga så här, nej men nu vill vi titta på era papper här. Alltså, ni håller på att handla med dollar här. Och det här ser konstigt ut, SE-banken, Swedbank. Nu kommer ni hit här va? Det är inte så att ni håller på och fifflar där och tvättar pengar va? Och så vidare. Det är en sak. Det är en nivå på det viset. Men det är lite annorlunda grej när det blir en centralbank. Då kan det nog uppfattas lite stötande då. Och då kan det så att säga gå politik i det här. Och då kan det vara delar av politiken som man inte kanske hanterar så bra. Och speciellt då om man så att säga från den djupa statens sida håller på att använda den här centralbanken för att tvätta pengar till exempel. Eller sköta betalningar för vapenfinansiering och terrorister till exempel. Skulle kunna vara en sån grej. Till exempel. Libanon ligger ju ganska bra till i Mellanöstern, för om man säger så, rent logistikmässigt. Med hamnar där det smäller och så vidare. Och så. Till exempel, det ska ju vara bra att tänka. Men om man nu börjar med att revidera en centralbank, finns det ingen risk att man får spridningseffekter, dominoeffekter av det här då? Det kan man säga att det kan finnas. Det kan ju bli riktigt intressant det där. Och att inte Libanons centralbank skulle befinnas sitta ihop med HSBC så småningom. Det skulle aldrig vara så. Nej. Vadå? Eller hur? Ja, det kommer inte visa sig. Och så kommer vi ner lite här på snacket om den här lilla telefonintervjun där. Och det är klart att man kunde ju fråga Martin Agård det här med egentligen när man blir någonting då som jag enligt Expo så är jag antisemit. Alltså jag är inte bara människa. Jag är någonting ytterligare eller någonting mindre. Eller ja, vad det nu är för någonting. Och när blir man då det där mer eller mindre? Och vi är exakt när börjar det här mer eller mindre? Eller slutar eller? Och vem bestämmer att jag är någonting? Kan någon bestämma det som inte kan uppleva mina känslor? Kan säga jag är och mig? Man kan möjligtvis säga att du förefaller att vara eller du kan uppfattas som i och med det här alltså, och så vidare. Och så kan man ju möjligtvis resonera kring det då. Men det är otroligt konstigt att hålla sig i, så att säga, eller uttrycka sig i termer av att en annan människa är någonting på det viset. Det kan man ju liksom inte som annan uttrycka som egentligen med någon stor säkerhet. Och speciellt inte då när det är så här, det bygger på att nej, du tycker så här, du upplever så här, du känner hat eller du, alltså så, eller vad man uttrycker det för någonting. Det är en logik som är alltså lite lätt fattig, om vi säger så. Och det kan man ju tänka sig man skulle kunna prata med Martin Agård om då. Men nu var ju, som alla uppfattade då, det här så att säga, samtalsklimatet var ju, ja, det var lite torftigt. Så alltså. Det var inte så stor andlig resning och själslig spänst. Och han visste ju för övrigt inte vad vilket av de orden betydde i något sammanhang, som han själv uttryckte. Jag vet inte vad jag frågar om. Och det kan man ju tycka var hedligt av honom i alla fall. Annars var det tunnsått med den intellektuella hedligheten, kanske många upptäckte då. Och
det här, vi hoppar tillbaka till USA och vi tar lite riksrättshistorier. Och en annan poäng i det här, det är naturligtvis så att, som vi har sagt hela tiden, att man begriper att hålla sig med båda sidor av kulissen i de här sammanhangen. Och då kan man väl nästan utgå ifrån att man förstår att man ska ha mutat eller korrumperat båda sidorna om man ska vara säker på att vinna, va? Ja, och naturligtvis är det ju då korrumperat i republikanerna också. Och det var ju ett annat sånt steg som man, så att säga, fick i hamn i det här. Man kan ju konstatera då de republikanska senatorer som röstade för ett fällande i den här riksrättsprocessen, de har nog kanske ingen sån där jättestor framtid inom det republikanska partiet. Faktiskt. Och det är ju klart att den sjunde dödssynden gäller ju människan som individ, va? Om man sån tänker stjäla dolt eller öppet, det är ju fortfarande samma sak, alltså. Det är ingenting annat. Och det är ingenting som skiljer Eric Swalwell från de här republikanska senatorerna för att han är demokrat. Det är ju samma jävla dödssynd. Lika förbannat. Det är inget annat. Och som sagt, det gäller att förstå de här jargongerna lite grann, eller tongångarna, och för att säga, lyssna på det finstämda i den delen, annars blir det tokigt i de här sammanhangen. Och vi slog ett slag för att man kanske skulle känna igen Tedros då, Adhanom. Och ja, han studerade epidemiologi vid det här kända universitetet som Sergej Lavrov tycker om att prata om, där man analyserar då stridsmedel också i samband med en stridsskola som ligger där i det sammanhanget. Och det är väl någonting som kommer att visa sig här med tiden när det gäller de här olika avtal som finns om biologiska och kemiska stridsmedels förvaring och så vidare, och hantering och så vidare, var man kan finnas och så. Och det är kanske ingenting som kommer att gynna Sverige och Sveriges anseende, allra minst Nobelpriser förmodligen. Och som sagt, det uppfanns gensaxar och det har varit Nobelpris hit och dit. Och Nobelpriset är ett opinionsbildningspris. Så är det. Även de, så att säga, i de naturvetenskapliga ämnena till stora delar används i politiska sammanhang. Det är naturligtvis ingen slump då att den här Umeå-studenten blev toppchef inom EM, eller inom FN för ett par år sedan, och nu är han alltså chef för WHO där. Och det är ju, det är vad det är liksom, allt det här. Och det är ju svenskt, så det förslår då antalet sådana här ministrar som bor i andra länder som har också svensk medborgarskap. Det börjar ju bli inte obetydligt nu i allmänhetens medvetande, och det kan man väl tycka att ja, det kanske är lite dumt att ha det på det här viset helt enkelt. Vi får nog rycka upp oss. När det gäller Nancy Pelosi så är det ju lite, ja, frågan är om inte hon är ett av de svagare korten som det kommer spricka på här nu. Det ska vi nog inte utesluta. Hon är rätt egennyttig, alltså. Det är helt säkert. Och det kan väl, ja, det brukar ju vara lite svårt läge då när man ska säga köra det sista, som där man satsar sig själv, så att säga, och allt som går att satsa. Och ja, när Joe Biden säger att det är full bäring på hela riksrättsprocessen, alltså innehållet är klockrent, alltså Eric Swalwell faktiskt bevisligen har förfalskat bevisning. Alltså, det bär inte trovärdighetens prägel, om vi säger som så då. Då har vi väl återhållsamt uttryckt den saken i alla fall. Och det finns svenska forskare som reser sig upp nu, och det tror väl fan det. Annars lär man bli liggande. Hade man inte ens förmåga att säga någonting under hela resans gång, då får man finna sig i att inte bli trodd för alltid framgent i det här. Det är bara så. Det är dels ett sviter som inte är kvar. Eller också får man nog ha väldigt sakligt underbyggda argument om man ska få gehör för det man säger. Det är jättetrevligt med
det här utvecklingsscenariet som är nu, och det är inte fullt så trevligt kanske för alla människor i USA som har faktiskt trott på den här Kalle Anka-showen som har varit med valet. De här bevisningarna, de växer ju så det liknar ingenting. Och det är en enorm massa människor, det är ett enormt engagemang på människor när det gäller att, så att säga, visa så att människor förstår det orimliga i det här som har varit. Och den tekniska bevisning som faktiskt styrker att det är på så vis. Och det här är dömt att hamna där det ska hamna. Det är dömt att hamna på mänsklighetens moraliska soptipp. Och på den soptippen kommer vi också att kunna tillägga att där kommer Wolfgang Hansson att hamna. Det finns ingenting som tyder på något annat. Och trots friande dom har Trump någon politisk framtid, säger då Wolfgang Hansson, som sitter då i andra änden av linjalen och har liksom, ja men tjena, bra Wolfgang. Ja, det är ju faktiskt lite komik, och ja, jag kunde inte låta bli, jag skulle gärna, så gärna bli intervjuad av Wolfgang. Jag skulle skrivit 3 år, men jag gjorde inte det. Jag var lite snäll där då. Sen här i telekommunikationsmäcka då, så är det då stora störningar i polisens datorsystem, och här gick man ju igenom häromdagen då, den här Rakel då, nästan Krakelspektakel, kusinvitamin i där. Den är ju jättekrånglig och dålig och så vidare. Och det här är ju naturligtvis ett problem. Men ett problem kommer sällan till ensamt, det blir även problem för gränspolisen sen, visar det. Där blir det lite mer tveksamt, så den här den själva enheten gränspolisen, alltså låter inte det som lite gränssnitt, det var tullen är en sak, eller tullverket är en sak, och tullkriminalpolisen är en sak, så tullkriminals underrättelsetjänst är någon sak och sådär, men just det här med gränspolisen, det verkar vara lite som en diffus grej kanske då, men ja, whatever liksom, hur som helst. Vi kommer tillbaka till det här då, för det är naturligtvis telekomsystemen det här handlar om. Och ja, i Myanmar säger man ju då att det kommer kanske bli lite störningar i telekominfrastrukturen. Och då drar vi oss till minnes här då, vilka var det som fanns där i Myanmar och har de gjort för någonting, och har de inget inflytande över det här, eller har de inte kunnat varna om alla de här länderna där, ja, i västvärlden och så vidare, har då en syn på det här. Och hon har ju, tantan där, hon har ju fått något fredspriset då dessutom, och sen har hon visserligen varit inblandad i en hel del andra tvivelaktigheter sen dess då, men i alla fall då. Och nu blir det störningar, och det gäller då service på telekominfrastrukturen, säger man från militärens sida. Ja, och svenska tidningar och västerländska tidningar, de pumpar på. Det här är inte bra, det här är inte bra. För vem är det inte bra? Det är ju lite speciellt kanske där. Det ska man nog tänka på. Och det är samma telekominfrastrukturella befälhavare på de här grejerna som vanligt. En indiska gripen efter Greta Thunbergs stöd i Indien alltså. Och det kan man väl nästan säga så här att... ja, i Indien då, vad är det för någon telekominfrastrukturell dominans där? Ja, det kanske vi inte behöver säga så mycket om. Helt enkelt. Det är vad det är. Och ja, vi har en hel del att se fram emot i det här. Och någonstans tror vi så här också, att Israel kan nog tänkas komma och spela en lite oväntad roll i vad som nu kommer. Faktiskt. Och vi ska väl inte så att säga, sitta och föregripa händelserna så mycket. Det är ju inte så populärt alltid när man gör det. Och men vi är nog rätt så övertygade om att Israel kommer faktiskt att göra någonting som återhämtar deras rykte rätt ordentligt. Faktiskt. Och så därför kanske man ska vara lite återhållsam i
att döma av vad man ser i västerländska medier i fråga om vad Israel gör och inte gör nu. Och vem, kanske framförallt i Israel, som gör vad. För det är alldeles säkert så att det finns olika viljor i Israel också. Och att egennytta är egennytta. Och ja, allmännytta är allmännytta. Det är förhållanden som gäller där också. Och man kan säga så här, att om man ställer religion och den ska mäta musklerna mot egennyttan. Det ser ut i världen som det ser ut i världen av en anledning, om vi säger som så. Det är få människor som är så moraliskt spantade så att de släpper livet för religionen, höll jag på att säga. Men ja, martyrer finns ju, men ja, det kan man ju fråga sig också. Hur kommer det sig att de där är så kända då? Så, och det är väl en sak att hålla i minnet nu kanske. Och när Myanmar då flyttar på centralbankschefen, det här sker alltså i princip samtidigt som den här historien sker i Libanon, då är det nog dags att fundera lite. Faktiskt. Det är nog inte så att det helt saknas samband här emellan. Och som sagt, det är ett större haveri på söndagen då, som gränspolisens kontroller då. Och ja, det kom tillbaka problemet, fast det åtgärdades. Det är kanske bra att tänka på. Och sen får man ta det lugnt, andas djupt. Och så vidare. Men ja, vi har en hel del att se fram emot, kan vi säga. Det är liksom ingen diskussion om det. Det kommer att bli en enorm dramatik i vad som kommer nu. Som vanligt. Och som sagt, det är Donald Trump ska åtalas i så att säga, en vanlig rättslig instans för brottmål då. Om man ska väcka talanotan där då. Och ja, som sagt, man ska vara försiktig med vad man önskar sig. Det är ju uppenbart att alla inte tänker riktigt så. Och det är ju det som blir fallet för alla. Att man inte betraktar sig själv tillräckligt noggrant och väl. Och ja, med det, mina vänner, så ska ni ha ett stort tack för idag. Och som sagt, det är bra det ni gör och det är fantastiska. Stöd oss genom att prenumerera på kanalen. Vi är tacksamma för gåvor och bidrag på Swish och Patreon, och fördjupa er så mycket ni kan i det här. Det finns massor att göra och det är ett folkbildningsprojekt som är så stort som någonting har varit i den här världen. Och med det får vi väl önska härskapet en trevlig måndag, så får vi väl se om vi klarar oss fram till dess och inte behöver börja göra tisdagsmys också. Men vi hoppas på att det klarar sig med onsdag i alla fall. Okej, hej.